Du var inte på Sunburst. Jag var där på min, senast på min 20-årsdag. Hur var det? Var det 10 år sedan? Skoja! Jesper! Tudelu! Välkommen hit! Tackar, tackar. Säger man Jeppe? Du kan säga vad du vill, det blir jättebra. Oh, men vad kallas du av dina vänner? Ja, men det är Jesper, Jeppe eller Bengan, Bengtsson. Det är lite olika, beroende på vilken kompiskrets. Q&A, Paradise Tell. Yes. Här kommer vi gå rakt på sak. Mm. Berätta, varför blev just du utvald att vara med i Paradise Tell? Oh, jag vet inte riktigt. Det här var min andra säsong nu och de tänkte väl att sätter ihop Bill och Bull, alltså jag och Marcello, så då blir det bra. Då blir det stökigt. Men alltså som du säger, du har ju varit med förut. Mm. Känner man typ någon press? Jag känner mig betydligt tryggare och jag tycker ändå att jag fick komma fram och visa fina sidor i år och kommer väl fram lite bättre som person. Så att jag har sett de 12 första avsnitten och det är riktigt bra än så länge. Mm. Ja, men jag håller med, jag också sett det lite i förväg och jag intygar. Det är en kaossäsong. Vi har ju sett extra allt. Ja, men alltså kiss i skor redan. Aff. Bara alltså, det. Där, vi var på Summerburst i helgen, jag var ju tvungen att pika lite. Oh. Alltså, den är overklig att man kissar i någon sko. Alltså, den är helt sjuk. Men då, du brukar inte göra det? Nej, jag brukar inte kissa i folks skor. Gör inte alla det? Nej. Nej, underbar tv i alla fall. Så. Ja, ja, precis. Det, alltså, men det är, den här säsongen som sagt, det är extra allt verkligen. Mm. Det är, vad ska man säga, folk vill ha barn med varandra. Eller en kanske bara vill ha barn från ett håll, jag vet inte. Nämen. Från att det är nästan till en orgy i hela huset till att en fyrkant dyker upp. Så det är mycket, mycket stök som komma skall om vi säger så. Åh herregud, 18-årsgräns eller? Ja, jag tror nästan det är 21-årsgräns på den här säsongen. Får du kolla? Knappt. Ja, jag får kolla, jag är 24. Ja, just det, just det. Okej, men du, hur förbereder du dig då inför resan? Tränade extremt hårt. Kom väl typ min livsform tror jag. Hur mycket tränar man då? Typ kan vara 2 pass om dagen, 5-6 dagar i veckan. Och sen så drog ner på kröket, sol och solarium och tog en spray tan på det så att man blir så här gyllenbrun och fin. Spännande. Ja. Men du, ditt livsform, men du har ändå spelat hockey. Ja. Typ hela ditt liv innan. Ja, jag spelar hockey fram tills de 2 senaste säsongerna som har varit så har jag väl typ lirat 10 matcher kanske. Ja. Om ens det. Men då tränat, skaffat en resväska. Får man ha vilken man vill? Det är lätt att säga att man inte får med. Du får inte ha med dig stora tryck, du får inte ha med dig egen tobak, du får inte ha med dig droger, telefon, dator. Allting som är olagligt och tryck och saker du kan kommunicera med. Ah, okej. Okay. Är det någon som har smugglat med något sånt? Ja, men det är det. I år också? Det vet jag inte. Eller? Nej, vi skippar att svara på den frågan. Åh, gud vad spännande. Mm. Okej. Okay. Men annars då, man förbereder sig också med att göra lite tester. Precis. Om jag förstår rätt. Du får ju träffa psykolog, läkare. Vad gör man hos psykologen och läkaren? Psykologen kollar väl att man inte är psykiskt instabil och känns som att de bommade på några där i år. Inga namn nämnda. Men, och sen så har vi ju läkare för att kolla att ingen springer in med någon könssjukdom eller någonting sånt. Mm. Och hade det hänt i år att någon klev in med klamydia, då hade 90% klivit ut med det. För det var riktigt mycket sex i årets säsong. Åh, herregud. Mm. Men, säg du och slickar runt munnen. Jag bara, skojar. Men könssjukdomar är ju lite som Pokémon-kort. Det är ju inte coolt förrän man haft alla. Ah. Skojar. Har du någonting som smittar nu? Nej, jag har klarat mig. Ja. Okej, vi går vidare lite. Det här blir lite för mycket även för mig. Men nu var det ett tag sedan du var med i TV första gången. Och varit med en hel del sen sist. Mm. Men vad är största skillnaden på innan och nu? Man har väl växt mycket som person sedan dess. Jag menar, det är ändå, vad är det, 4 år sedan det spelades in. Vad var det? 2016, 3 år sedan. Ja. Och shit, tid går. Jag tror, var det inte 4 år? Ja, skitsamma. Nej, 2016 blir Men det var kul då, men jag är betydligt mer stolt över det jag gör nu än då. Jag vet att jag får rätt mycket tv-tid än tiden jag är inne i alla fall, så att är det viktigt liksom så att du bygger på? För det är ju där man lär känna personen lite och kommer fram. Jag menar, är du svintråkig i synken då kommer du inte få så mycket tid. Eller Nej. Är det någon som aldrig gör ett drag, alltså något spelmove eller
bjuder på dig själv, då blir det inte så kul att kolla på det. Då kommer du inte med helt enkelt. Nej. Men hur viktigt är det då så att folk börjar följa en och vill vara del av ens liv efter Paradise Hotel? Är det viktigt för dig? Alltså, sociala medier är ju en kul grej. Jag skulle jättegärna jobba med det mer. Just nu så har jag bara haft en del samarbete, men det är ingenting jag livnär mig på så. Nej. Men jag tror mycket också det gäller att hitta balansen och mellan typ humor och vem jag är som person och i versus, så att det inte bara blir samarbeten, för att folk går väl inte in och följer mig för att se vart jag köper mina kläder bara, utan de vill väl lära känna mig som person också. Men nackdelarna då med kändisskapet typ? Alltså nackdelarna, det är mycket folk som dömer en vem man är i tv-rutan, och den Jesper som är i tv-rutan är ju inte den Jesper som är på utsidan. Men folk dömer en därifrån och exempelvis nu när vi var på Summerburst så är det mycket den målgruppen som kollar på programmet, och ibland när man står och pratar med någon vän så kommer någon fram och bara sliter i en, och till slut så blir man lite småless och då tycker de att man har hybris för att man inte lägger uppmärksamhet direkt, men så är det absolut inte. Alltså jag menar, man finns väl där och det är klart att jag kan gå ut och ta en bild, men vissa dömer den rätt snabbt utifrån väldigt korta små sekvenser helt enkelt. Sliter det? Det låter det på riktigt jobbigt. Nej, va? Ibland kan det bli lite för mycket. Jag menar, vi är väl där för att njuta av kul också, men det var oerhört rolig helg och det är jättekul när folk kommer fram också, så är det ju. Men framtiden då, förutom Summerburst som precis har varit, vart ser vi dig härnäst efter Paradise? Jag antar att det kommer mer. Vi får se helt enkelt. Ja. Just nu så har väl ingenting i siktet, men fan, Robinson vore ju kul. Så vi får se. Är Robinson en liten tv-dröm? Nej, men jag vet inte riktigt. Fast det kanske är för påfrestande. Tänk Jesper utan mat. Det är inte en lycklig kille alltså. Då kan du kissa i någon sko. Ja, då skulle jag. Nej, men det är tur att det inte finns någon sko där att kissa i. Men vi får se helt enkelt. Jag skulle kunna tänka mig att dra en tredje säsong också. Och, med Paradise Hotel? Ja, alltså. Du tröttnar innan den jag är knattad. Jag älskar verkligen livet där borta. Jag tycker att det är så jävla roligt. Vadå, vem tackar nej till att bo i ett lyxhus med relativt sköna människor och chans till att vinna pengar och dessutom få betalt för att åka dit? Jag menar, det är rätt skönt och lyxigt ändå. Jag tycker det är oerhört roligt. Hur mycket får du? Det får vi se. Eller det får vi inte se. Det är kontrakterat och det är sekretessbelagt, så att det ligger vi lågt med. Åh, jäklar. Ja, men då vi ska göra en sista fråga. Vilken fråga får du oftast av dina följare? Hur lång är du? Är det sant? Ja, jag tror typ det är... Jag vet inte hur många gånger jag har fått den frågan. Hur lång är du? Och då brukar jag antingen svara 1,69, snart 1,70 eller 2 äpplen hög. Ah. Same, same. Ah, jo, men jag tror det. Nu behöver ni aldrig mer fråga han. Nu har ni svaret här. Okej, du, vi ska alldeles strax komma in på delen som är bredvid dig. Men först tänker jag att vi ska börja med ett helt nytt moment. Yay! Vi ska reagera på en del av programmet. Och som en liten grej i det här första programmet ska vi avslöja en ny deltagare. Så jag tänker att vi ska kika på vem det är som dyker upp i Paradise Hotel på måndag. En ny sjöjungfru är på väg till hotellet. Gå till era rum parvis så kommer hon locka ner killarna. Jag läspar inte som jag är i Temptation Island i alla fall. Läspar du då? Ja, shit, jag får panik när jag ser det. Minns inte jag. Det sägs ju att sjöjungfrur kan förtrolla män och dra ner dem på botten. Och det är det jag gör med, så det passar ju mig perfekt. Jag heter Josefin Kaplan, jag är 31 år och kommer från Göteborg. Jag tror folk uppfattar mig som väldigt social, utåtriktad, plastikoperationsberoende Barbie-docka. Två gånger har jag gjort mina bröst. Jag har gjort ett Brazilian butt lift. Mina läppar, botox, kinder, haka, kimber. Ja, jag har gjort bekanta som tidigare. Vi har inte sett, men vi är bekanta som tidigare. Så nu ska jag göra allting en gång till. Jag älskar ju att stå i centrum. Jag älskar att ha all uppmärksamhet på mig. Jag har aldrig haft problem med att få killar. Jag gillar confident män som ser bra ut och som kan ta hand om mig. Jag måste få som jag gillar att alla killar kommer upp utom jag. Fy fan. Käften! Nu är jag så jäkla taggad på att gå in på hotellet. Jag ska förtrolla killarna med min mermaid magic.
Mermaid Magic. Ja. Förtrollade hon dig? Nej, hon förtrollade inte riktigt mig. Men, eller vem vet, kanske. Jag skojar, vi får se. Men du sa här nu under klippet vi kollade här att ni var lite bekanta sedan innan. Mm. Josie har ju varit med i Love Island sedan tidigare. Mm. Var min bästa vän, eller en av mina bästa vänner, vann det. Så att vi är lite bekanta, jag snackar lite sen där. Mm. Och ja, inte så mycket mer än så. Vi har snackat lite på Instagram, men det har inte varit någon big liksom. Men jag hade en fågel som viskade mitt öra att de skulle dyka upp där, så att det var lite bekant sen tidigare. Ja. Jag tycker vi går vidare till min favoritdel och du ska få veta vad det här hjulet betyder. Vi kör en liten challenge. Varsågod och snurra på dig själv. Shit. Den där känns inte bra att stanna på. Ja, då klarar jag mig. Nej, den där. Du klarar dig hyfsat bra. Nej. Men den där betyder att du själv får välja. Ja, jag får välja vilken. Någon utav de där, ja. Alltså jag är lite nyfiken på VGA. Ja, jag kör på den. Kör du på VGA? Ja. Okej. Det här är då Q&A-versionen av en grej jag inte tänker säga högt. Men vuxen mysa, gifta dig med och avskeda en som inte får vara med i TV mer. Du ska alltså sätta det på de här personerna som jag kommer säga. Okej, ja. Och dagens tema är tidigare Paradise Hotel-deltagare. Mm. Pau, mm. Samir och prinsessan Sofia. Fan, det är ju svår. Jag gifter mig med prinsessan. De lever ju rätt bra, eller? Förlåt ett liv. Gifter mig med prinsessan. Nej, nej, det är fan. Det är... Jag och Paulina är så bra kompisar. Det är... Nej, fan, kan jag inte gifta mig med Paulina. Okej, jag gifter mig med... Åh, det här var jättesvårt. Kan inte byta? Paulina skulle jag... Jag skulle vuxen mysa med henne, men det skulle kännas jävligt fel. Jag skulle... Nej, jag skulle avskeda Paulina skulle jag göra. Jag skulle vuxen mysa med prinsessan och jag skulle avskeda Samir. Nej, vänta, det blir... Avskeda Paulina, gifta med prinsessan och gifta med Samir. Vem skulle vuxen mysa med då? Va? Men jag sa väl det, jag sa det. Vänta, okej, nu är det rörigt här. Jag vuxen myser med... Med prinsessan. Jag avskedar Paulina. Och jag gifter mig med Samir. Så var det. Ja, snyggt. Oh, jag den där är svår ju. Ja, men kul. Det hade varit enklare om det var tre stycken tjejer. Men nu var det lite svårt där. Ah, okej. Okay. Mm. Du känner... Jag och Paulina är jättebra vänner. Ah. Så att det Samir har träffat ett par gånger, men jag skulle väl inte säga att vi är vänner, snarare att man stött på bekanta. Ja. Och prinsessan, vi har bara sett som mina drömmar. Underbart att ha det här. Jag har ont i kinderna. Tack snälla Jesper för att du kom hit. Tack själv. Och tack snälla för att ni har tittat. Vi ses igen nästa vecka. Hej då! Jag är jättenyfiken, vad innebär de då? Ja, men det, alltså, det är fuck, marry, kill. Fast vuxen, mysa, gifta. Men vad är det här då? Jaha, men gud, ska jag avslöja det här? Okej då.